modellen Naomi Campbell hälsar på hos Parkinson om en halvtimme här i tvåan. Och nu en säsongstart. 8 lördagar, 8 musiker. Raymond och Maria, Elin Sigvardsson och Uno Svenningsson finns med på listan. Och först ut, Rebecca Törnqvist. Vår soloartist Rebecca Törnqvist, 1984. Än så länge okänd för en stor publik. Privatpersonen Rebecca har hon alltid varit försiktig med att exponera. Jag behöver mina privata bilder för mig själv, säger hon. Men i sin musik är hon generös med känslor och tankar. Och 93 hörde vi henne på skiva för första gången. Och sedan dess har hon jobbat med många olika stilar och många olika människor. Här är Rebecca tillbaka igen i solo. Travel like in songs, the highway and the road. The music for our soundtrack is loud but very old. We saw not what we wanted, so we saw nothing at all. We wanted to be clever but came out rather small. Oh, come on, mesmerize me. Come strike me with a sight. Erase the trace of who I was and who I'll be tonight. We travel like in music, the vainest search for light. You and I both know that we are not gonna get there tonight. Songs to places no one's seen, except some local or some god in search of sin. Oh, they should have seen the writing that we saw but paid no heed, 'cause we were setting out to places where people never bleed. Oh, come on, mesmerize me. Come strike me with a sight. Erase the trace of who I was and who I'll be tonight. We travel like in music, the vainest search for light. You and I both know that we are not gonna get tonight. Thank you.
jag tror egentligen inte att att byta plattform eller att byta liv eller att byta jobb eller att det är klart att det finns fall där man måste byta ut sin liksom sin omgivning och man måste bryta upp och så, men i de allra flesta fall så tror jag nog att att det är bara ett sätt att få nytt ljus på liksom, vad man behöver och inte behöver i sitt liv. Är det viktigt att ha mål? Nej, det tror jag inte är viktigt. Eller också kan man säga att jo, det är jätteviktigt. Det beror på vad definierar mål. Alltså, jag tror inte att konkreta mål bemärker sen att om 10 år ska det ha hänt eller då ska jag liksom vara där och där och göra det. Och det tror jag inte är viktigt. Däremot är ett mål lätt i bemärkelsen att det vore väl underbart om jag dels om jag fick bli gammal och om jag, ifall jag får bli gammal, kan se på mitt liv och känna att jag liksom inte fegade ur och inte vart för liksom stolt och fåfäng och lat liksom, för att på något sätt vara med om massa roliga saker som jag faktiskt hade kunnat vara med om eller vara lite sådär, mera. Ja, lite tuffare liksom. Så det är nog det mesta mål jag kan säga att jag har. Sen kan jag kortsiktigt, alltså kortare, alltså i nära framtiden skulle vara roligt att göra det här, eller det skulle vara kul att läsa mer om det här, eller den personen skulle vara kul att jobba med, eller sådana typ av mål, men inte liksom stora livsmål sådär, det tycker jag. Fast jag vet ju folk som tycker att det funkar jättebra, och för vilka det är ett jättebra sätt att, för mig låter det som en mardröm tycker jag, att liksom bestämma exakt vad, liksom, vad man ska vara med. Fast å andra sidan så har jag alltid varit väldigt dålig på att liksom hålla ut långa stunder mot något abstrakt som kanske ska ge något sen. Liksom. Jag har alltid varit väldigt luststyrd. Så, liksom. Men vad är din drivkraft då? För då är det inte ett bestämt mål. Nej. Ja, det är att ha roligt. Alltså. Det är min drivkraft. Och att på något sätt att ha roligt är min drivkraft och att Att ha roligt innefattar just då så mycket. Det förutsätter en massa saker. Det förutsätter att jag står ut med mig själv. Det förutsätter att jag... och i det i sin tur innefattar ju då att jag liksom inte har begått... Liksom, alltså att jag inte liksom har dåligt samvete. Att jag på något sätt i någon typ av sanning. Att jag lever sant på något sätt. Liksom, så inte det kommer att slå den liksom i huvudet. Så här, bara. Att ha roligt innebär också att det... Att jag kan tillföra situationen någonting. Att jag faktiskt kan liksom... Det behöver inte vara det. Det kan vara att uppleva saker också. Men i mitt arbete är det definitivt situationer där jag känner att jag faktiskt kan göra någon typ av skillnad. Och det förutsätter att jag är... Bland människor som jag liksom tycker om och litar på. Alla de här sakerna är ju naturligtvis saker som man får vara väldigt glad för om man har i sitt liv. Liksom. Så att under detta liksom ganska gigantiska paraply så får man nog säga att min drivkraft ligger där ändå. Liksom att ha kul. Ta roligt. I ytligare och djupare bemärkelser. Thank you.
I've got things to see to, I've got things to attend. The other day the cat ran away again, and the sunset is so beautiful this time of a year. I don't wanna go places, I just wanna be here. Mary, Mary, quite contrary, how does your garden grow? With silver bells and cockle shells and never go with the flow. Long seeds I sow. Mary, Mary, quite contrary, how does your garden grow? With silver bells and cockle shells and never go. När vi höll på att börja arbeta med det här programmet så pratade vi om det här med att använda lite privata bilder. Ja, just det. Det var roligt med den förfrågan. För först tyckte jag att det var ganska roligt. Så där. För jag tror att vi alla har ju liksom bilder hemma så där som vi tycker är... Om det här är en fin bild, det vore kul att visa. Men sen ju mer jag liksom tittade på det och tänkte att nej, men det, jag tror faktiskt just inte att det går därför att... Den betydelsen som de bilderna har för mig, kan de orimligen ha för någon annan. Och om jag ska liksom skicka ut dem på något vis i rymden, så där, då har jag liksom förbrukat dem. Så att säga. Och jag behöver dem själv. Så att säga. Jag behöver dem både som påminnelse liksom, till det just det landskapet där jag faktiskt behöver röra mig ibland lite för alltså lite alltså, jag tror helt enkelt att man är ju naturligtvis alla åldrar man någonsin har varit, och jag tror inte på att för min del utelämna den flickan som jag var då, som också är jag fortfarande. Men jag kan på något sätt själv då försvara henne och sådär, men jag kan inte lämna ut bara henne. Förstår du vad jag menar? De bilderna behöver jag liksom i mitt arbete. Och sen är det väl så att jag liksom är väldigt misstänksam mot den offentliga intimiteten. Jag tror inte att den... att den egentligen är en bra sak. Och jag i alla fall inte för mig. Jag tycker inte att det är bekvämt, vare sig för min egen del eller när jag upplever från andra, att det privata utlämnandet från en människa som jag inte känner, som inte är via konsten i någon bemärkelse, alltså det behöver inte vara konst, alltså att det är en litterärt högstående bok, men att den ändå har genomgått någon slags, det privata har genomgått någon slags process som gör det mer allmängiltigt liksom, eller satt i ett sammanhang där allmängiltigheten blir
tydlig. Det privata utan den typen av problematisering eller reflektion eller omgivning tycker jag är vare sig speciellt kul eller speciellt spännande, utan bara läskigt. Jag tycker inte att det är något skoj. Nyckelhåls. Ja, det blir en slags... Och också ibland tror jag liksom en chimär av en intimitet och en gemenskap som i alla fall lämnar mig bara ödslig. The time I get up, I get dressed, I get going. But I can't use ribbons like these anymore.
down at the seashore, I see from the side all the women I knew would be there. No one's got ribbons and all of them stare towards the horizon, and I'm as alone as I ever was. So för vissa människor är det viktigt att lära sig att säga ja. Och för mig har det varit i vissa situationer har det varit viktigt att lära mig att säga ja. Det är faktiskt okej att göra. Men jag tror att det är en viktig början på en definition av som en skapandet av ett liv som kan vara så roligt som möjligt och så liksom har så stora möjligheter till utveckling som möjligt. Det tror jag kan vara att avgränsa liksom. Att säga att nej, där vill jag inte vara. Där känner jag mig inte bekväm. Där känner jag mig inte det är inget roligt på den här platsen. Jag kan inte, jag tycker inte ens att det är roligt att försöka liksom leverera det som begärs av mig här. Jag tycker inte att det jag gör blir inget bra. Det, och jag tycker inte att det är kul. Alltså det att på något sätt. Och då kan man ju säga då att det är enklare att definiera vad man vill. Eller att det är mer konstruktivt att definiera vad man vill snarare än vad man inte vill. Men då är vi tillbaka med målet. Jag tror inte det. Jag tror att det är viktigt att definiera vad man inte vill. Och sen hålla en så stor lucka som möjligt öppen för vad man vill. Det där ur får utkristallisera sig någonting som är unikt just för en själv. I det där öppna som man där öppna kanske liksom. Ja, kanske. Och sen så kan naturligtvis nejen också förändra sig, men när det är bra nejen i alla fall, alltså att intuitionen för när man inte trivs, jag tänker att när man har tagit det beslutet att det är ganska att man är ganska omutbar där, det tror jag. För att inte för att kunna lämna det och sen ägna sig åt de här mera lockande kanske. The money of your life, well soon it's gonna show. Oh, you really do believe that someone owes you. Oh.
it's always been a strife between the yeses and the noes. And if you love a little less, they'll be coming to you. But I don't wanna fight you now, and I don't wanna sink your heart or tell you so. I just wanna know if we are practicing the art of letting go. And you may find a flower when no one has been. The mother or the wife, well, soon it's gonna show. Choice, and if one really wants to grow, you better make that choice and set out for your chances. But I don't want to fight you now, and I don't want to sink your heart or tell you so. I just want to know if we are practicing the art of letting go.